Nu börjar du få lite grann i handen, Rebecka. Mycket bra. Du kan börja vända igenom, Ida. Behåll handen nere nu med det där drivet, fastän du gör ett enkelt byte. Jättetrevlig formen, Jenny. Nu ska vi bara få lite jämnare takt, lite taktmässigare. Och driva ännu lite till. Driver du på nu innan du ställer av? Bra. Hitta linjen först nu. Nu var det för dålig med ytterskänken, Ida. Och då kommer du inte riktigt in på linjen. Rätt, Rebecka. Såja. Mycket bra. Mycket mer ytter på enkel. Så måste du hitta linjen lite. För du kan inte... Du måste hitta linjen med bogen. Det är prio 1. Jättefint ut. Mycket bra.